Det var dags för västsvenskt derby mellan IFK Göteborg och Elfsborg på Gamla Ullevi. 14 102 kom för att se den här matchen. Göteborg på en 12:e plats med 25 inspelade poäng. Elfsborg toppar ju allsvenskan med 44 pinnar. Och det var gästande Elfsborg som började den här matchen pikt. Man vinner boll och det är Hult som avancerar framåt. Hittar fram en perfekt passning till Marcus Rodén som avslutar elegant. Och Elfsborg leder med 1-0 efter bara 7 minuters spel. Det där var Rodéns andra mål för säsongen. Och det är Niklas Hult som vinner boll på egen planhalva, avancerar framåt. Den här passningen är perfekt slagen. Lite tveksamt försvarsspel av Logi Valgadsson och målvakten John Allbåge som var tillbaka i IFK Göteborgs startelva. Hinner inte avvärja hela vägen, men fint förarbete framförallt då ifrån Niklas Hult. Det var boråsarna som var bäst inledning av den här matchen. Ett litet passivt IFK Göteborg. Här sågar man sig fram och det är Viktor Claesson som har en jättemöjlighet. Och sen är det Elm som testar från distans. Allbåge räddar och returen sopas undan av IFK Göteborgs försvar. Det där skedde efter 18 minuter spel. Bra gjort av Viktor Claesson här. Försöker sätta den i bortre. Fina räddningar ska vi säga också av John Allbåge. Men efter den chansen så var det Göteborg som började arbeta sig in i den här matchen som sakteliga och skapade möjligheter. Här är det Tobias Hussein som får se målvakten Kevin Styr Ellegård göra en jätteräddning. Fint förarbete av Daniel Sobralense och dansken som hållit nollan i 5 matcher så här långt för Elfsborg. Står ju för en prakträddning. Och här tror jag nog att Hussein är ganska säker på att få fira ett mål, men det är fortsatt ledning för Elfsborg. Här är Stefan Silakovic väldigt vaken. Snabbt inkast till Emil Salmusson som hittar fram till Tobias Hussein. Och den här gången så kan inte Hussein missa. Och det är hans 5:e mål den här säsongen. Och Göteborg har kvitterat, stod för en fantastisk upphämtning mot Sundsvall under med 3-0. Men kom tillbaka till 3-3. Bra gjort av Emil Salmusson. Kevin Styr Ellegård räddar med returen rakt ut till en helt fristående Tobias Hussein som gör sitt 5:e för säsongen, står ju också på 5 assist. Men fint förarbete här, men också en loge till Stefan Silakovic som var väldigt vaken. Allbåge tillbaka, uppfattar en situation väldigt snabbt, kastar ut den och spelar fram till Sobralense, gör Silakovic som är väldigt osjälvisk. Robin Söder är det ju som har jätteläget, men återigen så är Kevin Styr Ellegård med på noterna och det är en fantastisk räddning han gör i det här läget. Och Micke Stare, ja, den blicken säger väl allt om vad han tycker om den här missen. Här borde det varit ledning för IFK Göteborg. Det där var ju den 38:e minuten nu och flyttar fram till den andra halvleken och 3 minuter in den. Och det är Elfsborg som kommer loss och det är Viktor Claesson som får den här möjligheten men sätter avslutet en bit utanför. Det är återigen Niklas Hult som står för förarbetet. Vi ser också på reprisen här sen som följer att han hade en möjlighet att spela lite snett inåt bakåt. Väljer dock den här gången att lira in mot Viktor Claesson som trycker sig fram mellan 2 försvarare men lyckas inte förvalta den målchansen då. Minuten efter så är det Pontus Fanerud som testar skott ifrån distans. Får bra tryck, men återigen så är Kevin Styr Ellegård med på noterna med ett bra försök här ifrån Pontus Fanerud. Och IFK Göteborg kom ut väldigt bra i den andra halvleken och tog över den här tillställningen ju längre matchen led. Skapade möjligheter, skapade tryck på Elfsborg. Här är frispark i den 75:e minuten. Stefan Silakovic är det som ska lyfta in den. Och det blir en touch här av Robin Söder och Pontus Fanerud friställs och kan göra 2-1 för IFK Göteborg. Det är hans 4:e mål den här säsongen och har man lite flyt. Det är ju givetvis en misslyckad frispark ifrån Silakovic. Härlig touch dock av Robin Söder och så hinner man inte riktigt med i markeringsspelet på Pontus Fanerud som stod för en bra match i IFK Göteborg också. Så ledning då för Göteborg efter 75 minuters spel. Och det skulle bli än värre för Elfsborg. 83:e minuten. Andreas Klaström åker på sitt andra gula, vilket renderar ett rött kort. Ett ganska tufft beslut här, det andra gula kortet. Men det blir rött och en man mindre då i den avslutande delen av den här matchen när man jagar
ett kvitteringsmål. Här är det en smäll och sen är det den här efterföljande situationen som gör att Klaström får sitt andra gula. Elfsborg sökte få lite tryck, lyckas inte med det. Det öppnade för kontringar istället för IFK Göteborg. Daniel Sobralense är det som löper fram i den 93:e minuten. Men återigen så är det en räddning av dansken Kevin Styr Allegård som var en av planens främsta giganter. Men det blir en seger för IFK Göteborg. Lagets sjätte seger för säsongen och man klättrar upp två placeringar till en 10:e plats med sina 28 poäng. Elfsborg fortsätter svårt på naturgräs och har nu bara 2 poäng ner till AIK som ligger på andra plats.